Flera gärningsmän utförde tidigt på onsdagsmorgonen en smash and grab kupp mot en Telenor-butik i centrala Malmö. Innan gärningsmännen flydde från platsen la man ut fotanglar och tre polisbilar fick punktering efter att ha kört på de små metallföremålen. Händelsen inträffade strax innan 16:30 på onsdagsmorgonen och tjuvarna ska ha fått med sig en del stöldgods från platsen. Polisen som är på plats med ett stort antal patruller jagar nu flera gärningsmän och har hittat en hel del saker längs vägen. En timme efter att larmet gått kunde polisen gripa en man i 20-årsåldern som nu misstänks för inbrott.